och välkomna tillbaka till Matt Paradox. Det är alltså kanalen där jag sitter och lirar PS4 i all enkelhet. Och vad är det? Jag ska göra en ganska lång historia, väldigt kort. Den här datorn här, min fina Mac, den la av häromdagen. Och jag var tvungen att omformatera systemet och hålla på massa tjafs. Usch, usch, usch. Men under den lilla sessionen så försvann ett program som jag behöver för att spela in ljud. Och därför är det här min tillfälliga lösning. Den här mobilen, min iPhone, som man alltid kan lita på. Men inom kort så ska jag fixa det problemet och då är det löst. Och då kommer gamle gode Micke tillbaka. Och idag ska vi göra någonting ganska kul, eller ganska, det är väldigt kul. Jag ska ta mig an några fotbollsutmaningar på landet, som vanligt med hjälp av min lillebrorsa Milton. 5 olika fotbollsutmaningar. Varje utmaning blir vunnen av att man får 2 poäng på 5 försök. Och innan ni säger, men vänta, det där är för enkelt, 2-5, men va? Vänta lite tag så kommer ni förstå varför. Om vi tittar på den här elvan här, vi har Team of the Season Gasol, Team of the Season Gignac, 95 Ibra. Vi har Futis Aubameyang och Futis Konoplyanka som jag vann i den här turneringen som var härom sistens. Det här är alltså mina 5 favoritspelare, de som jag helst behåller alla 5 i en avgörande match som ska spelas sen. Resten av laget är alltså ett gäng svenskar. Så för att ni ska förstå lite mer, de här 5 fotbollsutmaningarna avgör alltså vilka jag får behålla. Eller snarare hur många av de här jag får behålla. Så vi säger att jag klarar 4 av 5 utmaningar, värsta drömmen. Då får jag behålla 4 av de här. Sen kommer det låtas fram vilka 4 som jag ska få av de här. Som jag har i denna. Här har jag de 5 favoritspelarna. Men det tar vi sen efter fotbollsutmaningarna. Med det laget sen, med silversvenskarna och de där favoritspelarna, hur många jag än får ha. Så kommer jag gå in i en match som är väldigt avgörande. Det är nämligen så att 2 straff står på spel. Den ena, den absolut jobbigaste, går att undvika bara att jag vinner matchen. Det andra straffet, ja, då måste jag vinna matchen med 3 mål. Och det första straffet då, det jobbigaste. Ja. Då måste jag glida in på McDonald's i väldigt märkliga kläder och utbrista: mamma, var är du? Ja, det hade varit fruktansvärt. Det förstår ni själva. Och det andra straffet som är lite mildare. Nej, det är inte. Det är mycket starkare. Jag måste äta en stark sås. Jag kommer fylla en cheeseburger med väldigt stark sås. Och lite kuriosa när det gäller just den starka såsen. Min kusin åt det en tesked eller vad det var för något år sedan. Och han spydde av det. Så starkt var det. Så att jag helst undviker det. Men i alla fall, nu sätter vi igång med fotbollsutmaningarna. Och det är inte så att jag ska inte bara köra straffar, frisparkar på Milton bara så där. Herrejösses. Det måste vara en liten twist såklart. På plats ska jag lotta fram totalt 5 lappar. 4 med försvagande egenskaper och 1 utan någonting alls. Där man bara får köra hur man vill. Och dessa försvagande egenskaper är bland annat ögonbindel, hoppa på ett ben, fel fot och snurrig. Man måste spinna runt innan man sätter igång. Och då förstår ni. Så nu sätter igång med första fotbollsutmaningen. Straffar. Då lottar vi då. Ögonbindel. Ögonbindel. Okej, okay, och målet är vart, kan ni peka, vänta, nej, inte peka. Ja, det där gick ju inte jättebra. 1 poäng på 5 försök. Vilket gör att jag inte vann den. Vi får sätta igång med nästa fotbollsutmaning. Frisparkar. Fel fot. Bra, den vann vi. Mycket viktigt. Då kör vi igång med nästa fotbollsutmaning. Crossbar challenge. Så kom ni lite bara. Hoppa på ett ben. Yes!
Nej, aj, aj, aj. Lyckas inte träffa ribban en enda gång. Inte bra. Nästa i alla fall. Lång crossbar challenge. Inget. Här får jag göra hur jag vill. Den här spelar ingen roll, men. Ja, sådär ja. Imponerande då tycker jag. Mycket bra av mig själv måste jag säga. En klapp på axeln. Och den sista fotbollsutmaningen. Bollmottagning. Min farsa langar en boll. Jag måste ta emot bollen inom en viss triangel. Ni fattar. Roll the tape. Roll the tape. Sista nu alltså. Och då vet vi alla vad det är. Snurrig! Imponerande ändå tycker jag. Det var väldigt svårt att utföra när man var så snurre. 3 av 5 utmaningar lyckades jag vinna. Vilket betyder att jag kommer få använda 3 spelare ur den här potten. Och de lottar vi fram nu. Första. Aubameyang. Bra ändå. Andra. Hon och Bianca. Och så sista. Spännande, spännande. Vem blir den tredje spelaren? Zlatan! Det tackar vi för väldigt mycket. Det är en helt okej trio på topp där. Zlatan, Aubameyang och Konopianka som springer fram på kanten där. Mycket bra, det tackar vi för. Och som ni ser här har vi då laget med Zlatan på topp. Konopianka på vänster ytter och Aubameyang på höger ytter. Inte så jättebra kemi, men ja, det är det här ja. Får fram av det här. Och då sätter vi igång med den här ödesdigra matchen. Jag måste vinna för att slippa ena straffet. Och jag måste vinna med 3 mål för att slippa det andra straffet. Så nu sätter vi igång med matchen. Då kör vi och mot detta lag. Okej. Okay. 55 målvakt. Intressant. Det här ska bli väldigt intressant. Kom igen nu. Väldigt spännande match mot Palermo AC. Zlatan, Aubameyang och Konopianka. Jag litar på er. Det ligger på era axlar. Vad känner ni det? Och inlägget. Oh, det är inte helt ofarligt då. Katcha. Drar iväg dessutom. Titta på Katcha Niklic. Titta. Helt öppet. Helt öppet för Katcha Niklic. Oh! Det är straff. Det är straff dessutom. Och Zlatan kan dunka in den här. Upp i krysset kanske. Åt höger. Så nej, krysset var det inte. Men nättaget. Och 1-0 är det där. Bra start. 1-0. Aj, aj, allt hänger på dig Milosevic. Allt hänger på dig. Oh, titta på Milosevic.
och han får med sig bollen. Starkt gjort av Andersson. Titta, han ramlar i den här killen. Han har inte en chans. Andersson! Andersson! Det är på Miang! Oh! Det är så nära. Milosevic. Och Andersson. Vilken kille det här är. Andersson. Andersson! Nej men titta! Nej men inte sant! Vem är det? Jag vet inte vad han heter i förnamn. Signa honom. Nu. Vilken klubb som helst. Barca. Real. Signa den här killen. Vem det nu är. 59 i rating än så länge. Han borde ha 83 i rating minst. Kolla på honom. Adam Andersson. 54 till och med. Adam Andersson. Signa Adam Andersson. Wow. Smith. Vilken mottagning av Smith. Woo! Smith och Andersson. Vilka killar på mitten hörni. Titta. Smith. Ohohoho. Andersson. Gör han igen. Oh. Och det är inlägget. Oj, oj, oj. Stolpen. Oh. Nej, men. Vad händer i mitten? Conor Bianca mot Zlatan Ibrahimovic på volley. Oh. Och där är första halvlek över. Så 2-0. Det är en bra start. Men det behövs ett mål till. För att säkra så att jag inte får något straff överhuvudtaget. Så att nu kör vi vidare med andra halvlek. Adam Andersson. Vilken kille. Titta på honom. Skitsur. Så det går med andra halvlek. Kom igen nu. Oh, det är jag tänkte säga att det var en fin brytning. Men det var det inte alls. Jag har gult kort på den dessutom. Isaksson. Med den krossen till Aubameyang. Och den mottagningen. Och Zlatan finns där inne. Zlatan finns där inne. Titta på det där målet. Det börjar med Andreas Isakssons kross till Aubameyang. Som tar emot den helt perfekt. Och det är inlägget till Zlatan. Som drämmer in den via ribban. Så går det. 3-0. Och just nu är jag säkrad från båda straffen. Jag vet att ni vill att jag ska förlora. Och att jag ska få ta båda straffen. Jag vet det. Men nej. No. Här ska jag vinna. Andersson. Titta. Men vilket spel. Ja, det är straff. Men såg ni spelet mellan Andersson och Zlatan? Ja, det är helt fantastiskt. Och det är rött kort. Ja. Vi får se, han kanske drar en dit på något sätt. Andersson i mål. Sådär ja. 4-0. Zlatan. Från där mot Smith. Okej. Okay. Zlatan till Andersson. Ja. Och Smith var i tur. Vet ni vad? Det är drömläge för Zlatan. Men jag tycker vi tar fram Adam Andersson här. Får se vad han hittar på. Adam Andersson! Ja. Oh, vilken passning hörni. Vilken passning. Såg ni Zlatans pass där? Vad retligt han placerade in den där. Oj, vad retligt. Erik Smith. Vilken kille han också. Han och Adam Andersson. Briljerat på mitten. Adam Andersson. Kolla på honom. Adam Andersson, sista som händer i matchen i princip. Adam Andersson. Adam Andersson. Ja, han gör sin gubbe där. Adam Andersson. Oj, oj, oj hörni. Vilket hattrickläge. Och det var det sista som hände. Adam Andersson jättenära gör hattrick. Och gör 6-0. Men det slutar 5-0 till slut. En supersäker seger. Och jag behöver inte ta något straff överhuvudtaget. Inte McDonalds och inte den starka cheeseburgaren. Eller. Jag vet ju att ni sitter här och grämer er av att jag inte förlorade. Eller åtminstone inte vann med 3 mål. Att jag inte tog något av straffen. Och därför så kommer jag såklart bjussa på ett av straffen. Och såklart nej. Jag kommer inte gå till McDonalds och göra den där grejen. Jag kommer äta den här väldigt starka cheeseburgaren. Det kommer vara fruktansvärt. Så att fram med den starka cheeseburgaren. Ja visst, då är det så dags att äta den här fruktansvärda cheeseburgern med den här sudden death sauce. Warning, this product contains the hottest known ingredients on the planet Earth. Please use with extreme caution. Ja, det bådar inte gott. Use a micro drop on your favorite dishes.
Ja, då sätter vi igång då. Hallå? Jag har inte dött än. Okej, okay, om det, det kan ju vara någon som inte tror på mig nu, tror att jag har bytt, köpt en annan cheeseburger eller någonting. Man kanske inte ser så mycket här. Men starka såsen ligger här i. Okej, okay. Det här kommer bli fruktansvärt. Och jag har såklart en stor kanna med mjölk redo. Åh, jag gillar inte det här. Okej, okay. Sätt igång. Det börjar komma nu. Tackar så jättemycket för den här gången. Hoppas ni hade kul. Lämna gärna en härlig kommentar. Rip Rasmus tunga. Like. Subscribe om ni inte gör det. Gör det. Eller prenumerera. Och så får vi göra så att vi ses nästa gång.